Tjena, varmt välkomna hit. Det här är lucka nummer 5. 5 december. Och sidan om mig så har jag min kära kollega David. Och det är vi två som ska ta oss an lucka nummer 5. Det är en speciell utmaning kan man väl säga, David, eller hur? Ja, det är en väldigt rolig utmaning som väldigt många kanske ser fram emot. Jag tror lite, det också. Lite tricks med den, men jag kommer nog bli skit. Jag tror det också, men för att vi ska kunna göra den här utmaningen så måste vi ändra om lite här i studion. Så att nästa utmaning, den kommer här. A few inches later. Så då, nu är vi tillbaka här igen. Och ja, David, det är dags att baka. Vi ska göra pepparkakshus. Vi ska bygga pepparkakshus genom att ge oss själva lite elstötar. Jag har själv en stöt till att göra detta. Precis. Och det vi använder alltså är någonting som kallas för tens. Och det är ingenting man ska använda hemma och leka med. Utan det har man använder det till rehabilitering och muskelskador och så vidare. Men man kan också göra ganska roliga YouTube-klipp. Mycket roliga YouTube-klipp. Så att, det är därför vi gör det. För underhållningens skull. Yeah. Så det vi ska göra, vi ska alltså bygga ett pepparkakshus. Vi har ett setup här, vi får hoppas att det håller sig helt hela vägen. Vi ska samarbeta, vi får bara använda höger arm, alltså den som är uppkopplad mot tändsmaskinen. Och så får vi helt enkelt se vart vi landar. Vi har ju sån här baking glue. Det kommer vi använda för att sätta fast hela pepparkakshuset med. Och nu spelar jag ut alla M&M's här, men det gör ingenting. De använder vi på slutet. Så vi får se hur det går helt enkelt. Om vi kommer så långt. Om vi kommer så långt. Vi ska sätta igång den här. Vi börjar med dig, David, eftersom vi ska ju upp här en bit också, så att vi kommer upp till en bra nivå. Oj, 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 oj. När alla börjar spela sitt eget lilla liv. Så börjar vi helt enkelt. Vi får försöka samarbeta här nu. Ja. Ska du upp en nivå till kanske? Jag följer alla fingrar. Åh, la. Ska vi lyfta grejerna här nu då? Ja. Om det går. Du får nog göra det för mig. För att, jag kämpar. Annars så... Min arm är inte riktigt där. Ja. Jag ska se vad jag får tag på. Kom igen nu, mes. Själva huset, så. Skorstenen. Skorstenen. Har vi den här? Ja, precis. Och det kommer ju så här periodvis med att det skickar. Nu har vi, är det sidan här? Ja, ena sidan. Då har vi framsidan. Det är nära. Tappade den. Jag ska inte tappa. Kast med lite paprika. Så, och så sista väggen. Aj. Aj. Aj, så. Så ska vi då, ska jag hålla och du limma eller vad ska vi göra? Kan vi testa. Du får hålla i den medan jag skruvar, för annars så går. Så. Perfekt. Ja, vi får nygga upp en till. Ja, lite mer. Vi ska ju då hålla ihop. Jag får nygga... Hur ska jag hålla? Ska vi se om du kan sätta lite glue här? Glue. Jag vill verkligen lämna vänster hand här. Sätt lite glue! Tryck då! Tryck! Tryck! Den är öppen! Tryck! Den är jättekast. Tryck då! Där har vi... Tryck! Six hours later. Det gick det nästan snett. Nej, jag har andra sidan. Fånga. Fånga? Ska du kasta den eller? Fånga.
så bara, det kommer här. Gör det. Shit. Nu fastnar det på tiden här. Ja, men det gör rör mig inte, jag lovar. Kanske. Det blir svårt när vi ska sätta taket, tror jag. Taket blir svårt, jag tycker allting blir svårt än så länge. Shit. Alltså grejen är just när man slappnar av. Då gör det inte lika ont, men det, men däremot så pulserar det mer. Du bara tar andra delen där. När man slappnar av så gjorde det mindre ut. Det var att leva själv. Det är då man lever sitt eget liv. Nu ska vi få fast den här. I. Resten av byggnaden. Så, nu håller du, om du trycker där. Emot där. Och så trycker jag framåt. Jag försöker med hela huset lyfter ju. Så. Detta går nästan bättre än vad det gör utan elklocka. Nu ska vi försöka sätta på huset här. Eller ska vi sätta det på... Nej, vi kör huset. Kan du smeta ut det här? Det kan jag testa. Kom igen. Ta den! Ta det här. Several days later. Okej. Ska vi göra det samtidigt? Eller ska vi göra ännu en? Samtidigt. Det är roligare. Vänta. Du får hålla löst. Håll löst bara mellan fingrarna. Och så kan du vinkla den neråt. Det är lättare sagt än gjort. Jag har den. Du har inte din. Jag hade en gång en båt. Tycker du för det honom, så tycker jag här. Vi räddar det. Ja. Taket sprack. Nej. Det ser jag inte om det är på våren. Det ser jag inte. Då måste vi vända huset sen, för där är ingången. Just det. Så då kommer de... Men vi har ett hus. Ja. Det är so good so far. Hur gör man skorstenen? Skorstenen skiter vi. Man bygger den bredvid. Skorstenen skiter vi. Nej, kom igen, det är en jävla utmaning. Nej. Pepparkarge. Vi har ju ett hus här. Annars får vi se. Hus kan ha... Man behöver inte ha skorsten. Ja, vi har fjärrvärm. Ja, men hur ska tomten komma in? Men han går igenom huvudet. Han går igenom dörren. Ringer på. Nej, vad ska vi göra för något? Ska vi göra arrendor? Nej, det går inte. Det går inte? Nej, inte med chocka i alla fall. Ska vi göra arrendor eller vad ska vi göra? Exakt. Det är glider. Det är på glid. Jaha, vi glömde sätta i mitten. Ja, det får vara så. Jättefint är det. Jättefint. Det ser jag inte dem. Nej, vi vänder på den så. Okej. Gud vad fint. Oj, vad fint. Jag vet inte vad jag gör. Nej, jag vet inte hur jag kan greppa den. Kolla vad fint. Gör det på din sida då. Man brukar göra såna här... Ska jag hålla fast? Det är som det är någon ketchup på mamma. Så tjusigt. Ja. Får lite på näsan också. Så, otroligt fint. Nu ska vi ha en sån här. Åh, den fastnade! Den fastnade också! Det var som min tumme istället. Oj, den fastnade inte.
den fastnat på. Ja! Det är typ bara gröna, vi måste ha några gula. Oj, wow, jag körde en dubbel. Kolla vad tjusigt. Eller hur? Visst är det tjusigt? Vi får sen koppla upp. Nej, vi står under taket. Vi vill sen koppla upp dem till våra ansikten och så kan vi äta dem. Vi sitter där och grimaserar hela tiden. Kan vi inte testa? Huset har fallerat på den ena sidan. Oj, den där... Ja, exakt, det är det som är. Testa. Kolla, huset är halvt. Trycker du på andra sidan? Fiskis. Kastar du ut i väg huset. Det är väl en bra start. Vi ska få upp taket igen. Ah, kom igen taket! Det ska jag undra. Jag tror det är för pricksäkert för oss. Så. Ja då! High five! Corona! Goddag, goddag. Sådär då. Vårt hus är färdigt, David. Det är chockerande resultat, kan man säga. Kul, väldigt. Det vill jag ni ser, jag taket gått sönder lite här, här och var. Men jag är ändå imponerad att en arm det som vi fuskar lite på vissa i olika ställen. Men ibland blir det svårt. Liksom. Men fantastiskt vackert hus, måste jag säga. Ja. Så är det någon som vill ha det så kan ni hämta upp det på Puls Arena. Eventuellt, nej. Vi ska äta den här. Vi bjuder den på våra kollegor sen på kontoret. Tycker jag. Fantastiskt. Det här var lucka nummer 5 i Citydots julkalender. Hoppas att ni har tyckt det var kul att titta. Hoppas att ni kommer tillbaka igen imorgon klockan 17:00 när vi släpper lucka nummer 6. Ta hand om er där hemma så ses vi imorgon. Ha det gott! Ha det gott!